Hej allihopa, det är jag som är Pattan och välkomna tillbaka ska ni vara till Lego Batman The Video Game. Vi ska fortsätta där vi avslutade i föravsnittet och ta oss an det andra uppdraget i den tredje akten som var A Little Fun at the Big Top. Kan det vara Hard kanske? Jag vet inte. A Little Fun at the Big Top. Det är mycket möjligt att det är Harley. Vi får helt enkelt säga Harley. Det kan vara Harley, det kan vara Scarecrow, det kan vara Killer Moth. Men jag tror att det är Harley. Jag tror mest på Harley. Sluta pladdra. Börja köra. Okej. Jag kör. Det var Harley. Dr. Harleen Quinzel. Ja, som Jokerns psykolog så har hon nog... Jag förstår att hon blev helt crazy. Ja, vi fortsätter. Men det blir nice. Nej. Kom så här igår. Åh, nej. Det är en crash test, Gordon. Ska vi spränga honom? Eller? Ska vi släppa en elefant på honom? What? Gör det. Eller? Ja, men bumperbilar. Det där funkar inte. Klockan tickar. Alltså återigen, jag vet att jag sa det i förra avsnittet, men alltså herregud vad det ska bli kul att få spela med skurkarna i den här akten. Det kommer bli super, super awesome. Det här kan vi inte slå sönder de där sakerna. What? Kan man hoppa förbi här? Det kan man göra. Det vill jag ta. Ah, jag måste ha Bane. Nu kunde man kanske bara gå igenom. Jag trodde att man behövde hoppa runt. Jag gjorde allting mycket, mycket svårare för mig än vad det behövde vara. Men buskarna här. Jag extra knäcker som trädgårdsmästare. Det här ser inte klokt ut. Det ser inte klokt. Hur ska du kunna leva på det här viset? Okej. Okay. Det är någon speldosa som håller på och spelar. Låter lite creepy. Nej, grabbar. Kom hit. Där ska vi spränga. Nej, vänta. Okej. Jag lyckades ta mig upp när jag slog. Kan jag göra samma sak igen? Ja. Okej, så där ska man absolut inte göra. Det är ganska säker på att man inte ska göra på det viset. Nej, men hallå där. Jag hittade ett hax. Jag har hittat ett hax. Det kanske är de här pengarna som gör att jag får 100%. Ja, vi går tillbaka hit där vi började. Och så ser vi. Oh, den här kan vi åka. Det ger mig massa pengar. Så. Oh my god, so much money. So many money. Oh my god, so many money. Får jag mer pengar då? Kanske. Nej, fast jag fick inte det förra gången jag åkte in sån här. Eller någonting liknande. Nej. Men kolla vad Simon ser ut. Han är glad. Ja, han älskar karuseller. Han vill bara inte erkänna det. Men han älskar det. Hela hans liv är som en karusell i och för sig. Så att det... Det är väl skönt för omväxlings skull att istället för att vara karusellen så sitter han i karusellen. Det är råttan. Flytta på det. Okej, jag ska ta mig in där. Vänta, slog jag råttan? Lyckades jag nita råttan? Okej, grabbar. Ska vi göra den här nonchalanta handslaget igen? Nej, han... Fortfarande så är det ingen mer nonchalans. Nonchalans! Sacre bleu. Jag tror fortfarande att man kan vara fransmän. Det är inte omöjligt. Definitivt inte omöjligt. Men lägg av! Flut nu. Okej. Okay. Det är ganska mycket som jag ska kunna spränga. De här kan man... Sluta slå på Robin. Han har faktiskt inte gjort någonting än. Och märk väl att jag säger än. Det indikerar bara att Robin kommer att göra någonting. Och de här pengarna vill jag ha. De är inte värd jättemycket, men det är, när det kommer så mycket pengar, då vill man ändå ha det.
Så får vi någonting för den. Nej, jag fick bara pengar. Okej, vi bygger upp någonting här. Vi bygger någonting som ska spränga. Ett torn. Ett till torn. Det skulle nästan kunna vara som en boj. Tänkte du smyga bakom där? Sneaky. Sneaky Rooney. Ja, vi går in och hämtar den här. Så, blött. Nu är det så här. Nu ska vi ta och spränga först den här. Så. Och den gav... Nähä, inga klossar. Då spränger vi Robin. Robin. Stackars Robin. Ja, jag fick den. Båda två. Ja, vi ska ta oss in där i alla fall. Vi måste gå genom taket. Nej, men böt. Nu gör du fel. Så. Och hopp. Bam. Nice. En boot. Nähä. Det måste jag ha. Aha. Ursäkta, vad hände här? What is this? Men skämtar du med mig? Ja. Då får jag spränga de här då. Kunde man... Nej, just det. Där borta var... Där kunde man inte spränga någonting. Man skulle ha Bane. Men innan vi går in dit så ska vi gå och kolla här om vi hittar en ny direkt till Rabin. Nej, det kan vi inte hitta. Vi kan spränga den här bara för att vi kan. Bara för att det är kul. Men jag skulle behövt ha Scuba Suit. Eller vad den hette. Vill jag ta mig hit nu? Det vill jag inte. Jag tar mig inte till andra sidan. Jag måste flyga. Det är någon som måste ta och laga den här spelaren. Det låter ju förskräckligt. Det låter ju helt orimligt. Fullständigt orimligt. Nu är det så här. Jag vill ta... Ja, okej. Det var inte det jag skulle göra. Jag ville sätta ut en bomb. Ja, det är något sagt samma. Vi får ta dem på det vanliga viset. Baguette. Just det. Jag hör sen. Jag kan spränga den här kanske. Kanske inte riktigt hade tänkt att jag skulle kunna spränga den där. Ah, strunt, sak, samma. Vi är fort... No way! Okej, Robin, du får åka den här. Vad glad han blir. Han blir så glad. Titta på mig, Batman! Jag tänker inte åka den igen. För jag kommer ändå få några mer pengar. Så är jag. Ta de här. Ah! Stod den där och försökte lurpassa på mig. Håller på att lämna en massa ballonger också. Skräpa miljön. Nedskräpning, det säger jag nej till. Splitt. Så. Kanske ska jag använda det. Ah! Det var så man skulle göra. Det var så man skulle göra. Mycket bra. Det kan jag inte ta mig upp. Där har vi... Ah! Titta. Där hittar vi grejer. Här hittar vi också grejer i och för sig, men det är mest för pengar. Kan vi få delar här? Men använd din sprakare. Din låtum och gäng. Här har vi en grej. Bloink! Hur får jag sända det där då? Aha. Det där kanske. Så. Let's go! Minikit! Halleluja. Nu ska vi ta och bygga upp den här. Vi ska ta och... Vad blir det detta? Här kan man få en sån där... Den där blå pengar vill jag. Här ska man kunna sätta ut en linje. Eller en linje. Ja, det är faktiskt en linje. Men! Det är med det här så här... Ta dit upp då. Ja. Här inne. Här inne får Robin sin grej. Eftersom att jag ändå får pengar från de här. Det är lika bra att ta alla. En balanslinje. Tänkte jag säga. Inte en linje. Fast det ser ju ut som en linje i och för sig. Så det hade inte fel. Det kunde haft mer rätt. Så.
Jag ska ta och bygga ihop Robins magnetic eller magnet suit, inte är det magnet suit eller magnetic suit? Jag vet faktiskt inte. My god. Så. Det kommer inte stå. Ja, vad spelar ingen roll vad den heter. Det är bara att vi vet att den gör det den ska göra. Det är det viktigaste. Det är muy importante. Ah, det är det typ vi ska ta oss. Så. Ska blank. Nej men titta. Åh, Robin. Åh, vet du vad? Robin, du får lösa det själv. Jag orkar inte. Jesus Christ. Just kan man göra de här illa med hjälp av... Nej. De struntar fullständigt i det. Lägg av. De brydde sig inte för 5 öre. Kanske. Aha. Vill vi använda den? Det tror jag inte. Vi ska ta och bygga ihop någonting här. Aha! Har Robin en platta. Vi tar direkt. Och vi behöver hitta 25 skräp. Det är mycket skräp för en liten Robin. Ah, han försökte skjuta med det här. Men det är tur att jag ville vara snabbare. Oh, titta. Här kan vi stå. Robin. Hallå. Jag ställde på den. Håller du på mig? Oh, ursäkta mig. Vad håller du på med? Ställ dig där. Och så ta butt. What? Det var jättemycket pengar. Skämta inte med mig. Nice. Men lägg av. Ska det bara komma hur många som helst nu? Okej, jag kanske måste ta och göra någonting ordentligt här. Förstör dem här. Förstår sönder dem där. Och vi hittar min grej till Robin. Nej, men det är ju en citizen in peril som de håller på... Alltså, har jag bara tagit 9 stycken? Det är helt galet. Jag är ju nästan färdig med... Fast jag har i och för sig inte spelat freeplay. Det är ju det som är grejen. Superhero! Det hade inte varit något som helst problem att få superhero på den här. Även om man hade struntat i att ta de här farkosterna. Men jag vill ha roligt på köpet. Det vill jag ha. Tycker jag man ska ha. Kanske måste ta och fixa Robins... Robins direkt. Robin! Där gömdes det en klås. Det såg jag. Med mitt hököga. Jag har inte hökögon. Ibland kan jag tycka det. Ibland har jag definitivt inte. Väckte vi er, eller? Den franska tuppluren. Det blir ingen tupplur för det. Så kan man slå på de här? Nej, vi slår på Robin istället. Det kanske... Inte riktigt fair game, skulle jag kunna tycka. Så. Tar vi den här också. Jag vet inte om man måste ta de här. Eller om man lyckas hitta rätt mängd grejer ändå. Det är ju så här. Nu tar vi och puckar på er. För det verkar som att de här kommer lite pö om pö, hipp som happ, som de vill. Kommer hit totalt oinbjuden. Det är oförskämt. Tycker jag. Så, exakt en munda. Blå kloss, let's go. Robin. Slurp, 25 styckna. Ska vi ha. Det kan jag fixa. 25 styckna, det är ingenting. Det är liksom en walk in the park. En liten promenad i parken. Om man skulle vilja det. Lägg av. Skäms. Men kan du gå den där vägen som jag behövde absolut inte förstöra glaset. Tur att... jag har 28. Tur att Batman har en bra försäkring. Jag hoppas han har försäkring. Oh my god! Vänta, jag kan få köra 25 igen. Oho! Då borde jag få ett minikit om jag kör 25 igen. Här var en blå kloss, det såg jag. Med mitt Hawkeye. All right. Då ska vi fixa mer. Då är det lätt värt att fixa de andra 25. Fast nu behöver jag inte 25. Så. Nu har jag 12. 12-ish. Nej, det är faktiskt 12, inte ish.
17. För 17 gubbar! 21, 22. Det var tre till då. Vart är de tre? Ska det stå? Ska det stå och falla på tre? Det köper jag inte. Det köper jag definitivt inte. Det kan omöjligt stå och falla på tre. Ska de vara här kanske? Om vi boinkar här. Jag såg inga sådana här. Nej. Vad går det över butt? Men vad? Vart är de andra tre? Är det har det någonting med den här att göra? Jag hoppas jag verkligen inte att det har. Här ser jag inga. Nej, du måste skämta med mig. Där uppe. Jag ser dem. Kan det här ge någonting? Blir det bara pengar? No way. Det är orimligt. Det är fullständigt orimligt. Men på riktigt! Inga grejer. Jag behöver bara tre till. Och det är inte mycket. Ah! Sådär. Det är man ska kasta på den där. Okej. Okay. Där! Jag ser att jag har inte sopat rent hus här. Det var en. Okej, okay, nu har jag 23. Det var två till. Vad händer om jag förstör de här då? Åker allting ner eller? Men på riktigt. Ska det vara någon grej här då kanske? Nej. Jag behöver två till! Vad är problemet? Jag förstör den här. Finns det här uppe kanske? Alltså allvarligt talat. Okej. Okay. Ah, jag får strunta i det. Jag vet inte vart de andra... Ni kanske såg dem. Jag såg dem inte. Uppenbarligen så har jag inte Hawkeye. Eller så var de någon annanstans. Jag vet inte. Jag känner att... Nej. Jag säger nej. Jag säger nej. Det gör jag faktiskt. Riktigt. Correct. Ingenting där. Vad händer om jag åker upp här? Ah. Men Butt, du kan förstöra... Den. Den. Så. Och så tar man oss upp här. Och så hoppar vi upp här. Var det där bara för pengarnas skull? Det var det. Ja, då var inte det jättekul. Jag vill styra de här. Det får jag inte göra. Jag har fel direkt. Pang! Okej. Okay. Sakrablu! Men Robin! Lyckas han puckla på någon när han kom tillbaka? Okej. Okay. Det var hela friden. Det kan vara så att den där kuren, att den kan ge mig de sista två som jag vill ha. Fast jag tror att de ska nog vara på andra sidan. Det är med största, absolut största sannolikhet ska de vara på andra sidan. Vill du hoppa ner här? Nej, det vill jag inte. Vi fortsätter. Måste andas när man pratar också. Eller man måste andas mellan man pratar. Inte när man pratar. Ja! Mr. J! Han ser inte klok ut. Let's go! En fight mot Harley Quinn kommer bli awesome. Hon vänder på sig. Okej. Okay. Hon håller på att hoppa runt där. Nej, men vad hände där? De gömde sig. Vad coolt. Här har vi ingenting. Nähä. Här är det pengar. Jag kan lika gärna ta de här. Framförallt de blåa när jag ändå är här. Ah, jag ser. Jag ska ta och bygga ihop en bil. Antar jag. Eller någonting sånt. Aj! Jag sprang rakt in i den där. Ska hon stanna någon gång eller? Eller ska jag bara... Vad vill jag att du ska göra, Harley? Aj! Aha. Lite oförskämd. Nej, men lite oförskämd. Det är ju... Vad snabb. Men Robin, gör någonting då. Hur skjuter hon egentligen? Ah, vi kastar batarangen ju tills. Oh my god. Nej, hon dodgade den. What?
Det blir lite slarvsylt då. Men. Alltså hon är ju för snabb. Du måste skoja med mig. Jag kunde slå henne innan. Vad händer? Hur länge ska hon... Ska man trött... Ah, okej. Okay, man ska trötta ut henne. Ah, jag förstår. I understand. Hon ska bli snurrad av allt voltande. Då är jag bara jagar henne igen då, antar jag. Japp. Då börjar jag gå runt henne. Kommer hon kräkas kanske? Jag vet inte. Nej. Kom igen nu. Nu är det snurrig. Snurrelino. Ja, men försök att skjuta med det. Men hon lyckades i och för sig. Hon lyckades. Vilket pangskott. Jag tar det. I got you. Bam! Okej, okay, två smällar till. Kommer fransmän nu. Fast de skulle i och för sig haft kläder som är vita, blåa och röda. Om de ska vara mer som The French. Smäck. Smäck. Ah, fick jag inte ett hjärta av någon? Det fick jag. Nej, jag har ett hjärta kvar. Blut. Nej, men. Du tog mitt hjärta. Typiskt fransman. Jag har ett hjärta kvar. Jag kommer gå sönder. Blut kommer gå sönder. Om inte jag får ett hjärta. Oops. What? Oh my god. På riktigt. På riktigt. Stupid. Det där ska du få sota för. Det där ska du få sota för, Harley. Ska trötta ut dig. Ska... Aha. Aha. Nollställde allting, eller? Nej. Hon hade redan stannat en gång. Sådär. Så, smäck. Vad ska hon hämta nu då? Nej, hon ska bara fortsätta volta. Nu hoppar jag rakt över här. Så ser vi vilket håll hon tar. Hon hann inte ens skjuta. Så man ska göra. Man ska inte bara springa runt. Robin, du får inte vara i vägen. En rackare. Hon hann skjuta ändå. Snacka om fast at the draw. Okej, okay, var det inte mer än så? Han är helt snurrig. Ont i ryggen kanske. Ska Robin försöka någonting nu? Han kommer ju åka på propp, tänkte jag säga. Men det är en riktig smäll. Kolla Robin. Ah, så sjukt då. Men Butt, det är bara att ta och spränga. Nej, nu fick Robin ta tag i klubban. Nu kommer Harley med en krokodil. Jag tänkte att de skulle ha en ännu större klubba. Alltså Butt, han fixar allt. Kommissarigården är räddad. Helt fantastiskt. Men Joakim bryr sig inte. Han är lika galen ändå. Lika galen ändå. Smaka popcorn. Ja, det är det faktiskt inte popcorn. Men, banan är avklarad. Och vi har låst upp free play. Vi ska ta oss till... Superhero på story mode. 100%. Visst fick jag 100%? Jo, det måste jag fått. Stud total. Jag på riktigt så glömde bort om jag fick 100%. Men jag tror att jag fick det. Jag tror att jag fick det. Minikit, det fick jag en. Det avslöjade ingenting om vad det skulle kunna vara. Vi ska inte continue story. Vi ska ta oss till Batcave. Och vi ska avsluta. Och sen i nästa del ska vi se. Vi måste gå och kolla vem det är. Om vi får någon ledtråd på vem vi ska möta. Om det står någonting med någon form av nightmare, då kanske det är Scarecrow. Kan lika gärna vara Killer Moth. Flight of the Bat. Jag tror att det är Scarecrow. Killer Moth menar jag. För Killer Moth har vingar. Eller det kan vara Scarecrow också. Jag vet faktiskt inte. Eller så kan det vara Jokern. Eftersom att Jokern åkte iväg med helikoptern.
Jag vet, ja. Vem det är, det får vi helt enkelt se. Det kanske är en kombination av Jokern och någon annan. Vad vet jag? Vi tar reda på det i nästa del. Tack så mycket för att ni har tittat. Glöm inte bort att lämna en stor tumme upp. Skriv en kommentar och se till så du prenumererar på kanalen. Om du inte redan gör det givetvis, så du inte missar någonting här på med särstick. Hur som helst, vi ses i en helt ny video till nästa gång. Jag som pappan. Hej då!